Man struntar i att förhöra läxor. Då skulle man bjuda på tuggummi. Och ha bubbelgumtävling. Det skulle vara tillåtet att kasta suddgummin i klassrummet. Och pennor. Och böcker. Och stolar. Fast de är så tunga så ingen orkar. Man skulle inte behöva äta skolmat. Istället blir det hur mycket godis man vill. Gustav Bredqvist säger att han kan äta så mycket godis att han svimmar. Och det kan han. Man skulle ta med hela klassen på friluftsdag. Till ett nöjesfält. Så skulle man få åka hur mycket man vill. Framåt kvällen är det inget kul längre, för då är alla åksjuka. Då får rektorn komma och hämta alla. Nästa dag skulle man ha friluftsdag igen. Och åka till nöjesfält. Men det får man nog inte för rektorn. Då skulle man ha kemi istället. Och göra olika experiment. Fast man måste vara lite försiktig. Sen får man nog sparken och får vara vikarie någon annanstans istället. Man skulle vara vikarie och heta Malte.